inte. Nej. Nej, just det. Nej, just Och det. jag hämtade lite avlöningspengar jag hade i förra veckan. Alltså avlöningspengar? Ja, men det är några hundralappar, vet du. Jaha. Så jag är ju själv, så det blir ju inget, nej, inga stora. Nej, nej. Men det blir ju i alla fall. Ät chips eller något. Ja, men jag väntar till kaffet kommer. Jag tror det kan du göra. Så tar vi en kaka. Mm. Ja. Vad fina blommor då, men herregud, är det men så? Men Marita, så är det enda te som jag tycker med Anna, den kaninen kanske. Jaha. Sen plockar vi. Men det ser ut som det är orkidéer. Ja, det är det nog en utav dem. Det är det inte två orkidéer? Två är det nog. Den och den menar du. Ja, och nu ja, den på bord. Ja, den på bord. Ja. Nu då. Ja. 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 Vi mår bra där på här i stan. Ja, vi bor i Götene, du vet. Vi bor tillsammans, jag och Marie. Jaha, ja. Jag skulle fråga just det. Men du hade frågat. Va? Jag skulle fråga om vi bodde ihop. Jaha. Ja, vi är under samma tak. Ja. Ja. Ja, det är riktigt. Ja. Ja, men då får Götene. Då tar vi ta lite kaffe då. Ja, hon kommer med kaffe, tror du ser. Ja. Det är nästan som en djungel här. Ja då. Ja. Så att jag får låsa att den åker dörrarna. Ja. För folket är som bor, det är inget att lita på. Nej. En måste låsa så får man skylla sig själv. Ja. Jag försöker att... Är de tjuvaktiga menar du? Nej, det vet jag inte. Vi har inte spått så, men det kan ju komma in och se något liksom. Och det skulle jag vilja ha. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Ingen märkvärdigt utan det. Nej, du har ju lite tavlor och sånt här. Det är ju så. Du, den där fåtöljen sen tar jag, den gamla där tar jag med mig sen då. För den behöver du inte ha, den gamla fåtöljen där. Där ville de ju flytta. De ville att jag skulle ta med den. Ann-Marie. Och du ska ta med din. Ja, min fåtölj, ja. Den du köpte? Ja, den jag köpte, ja. Det vet jag redan. Ja. Det har jag sagt, det ser ut. Det har vi hemma, vet du, vi tar om det. Va? Vi tar ju om ett hemma när du var hemma. Då, ja. Du ska skaffa en fåtölj till lägenheten. Okej. Okay. Och då... Ja. Då ser jag... Jag får låsa dörrarna lite efteråt. Mm. En kan ju inte säga så när det kommer bort något att den har den tagit, utan det måste låsa dörrar. Ja, jajamän.